till denna spännande föreläsning som förestår. Det är alltså den fjärde i bibliotekets serie om öppen vetenskap, open science. Och vi har en speciell gäst idag, Anders Moberg, som är forskare och lärare i naturgeografen. Speciellt inriktad på historisk klimatforskning, tror jag. Och temperaturvariationer bland annat. Du är också koordinator för Bolincentrets databas i klimatforskning. Och dessutom så är du författare till ett stort antal vetenskapliga publikationer. Jag hittade över 60 artiklar i Scopus och väl citerad. Jag hittade en här som heter Highly Variable Northern Hemisphere Temperatures Reconstructed from Low and High Resolution Proxy Data, som har citerat över 850 gånger. Och till och med redan nästa år så har vi bara citering intecknad i det. Där ser man. Så varmt välkommen, det ska bli spännande att lyssna till det. Ja, tack så mycket. Tack. Ja, den introduktionen stämmer ju ganska bra. Och jag är här idag inte för att prata om den forskning jag har bedrivit, utan jag är här för att prata om arbete kring den databas som Bolincentret för klimatforskning håller i. Och då kan det ju faktiskt vara bra att börja med att säga någonting om vad är Bolincentret och varför heter det så. Det heter så därför att vi vill ära professor Bert Bolin, som inte lever längre. Men han blev professor i Stockholms universitet, professor i meteorologi 1961. Och han var verksam här tills han gick i pension då som professor. Han gjorde en hel del betydande insatser för klimatforskning. Först på 50-talet så var han med och bidrog till den allra första numeriska väderprognosen med datormetoder. Men hans egen forskning rörde kolcykeln och han studerade även surregn som föll ner i Sverige på den tiden, 60-talet. Men hans kanske största bidrag totalt sett då, till vetenskapssamfundet och vår värld idag, det är att han var en av de huvudsakliga drivkrafterna, personerna som verkligen drev på att på 80-talet, när man började förstå att människan påverkar klimatet, så behövdes det en internationell sammanslutning som driver det här arbetet med att driva kunskapen framåt och att föra ut vetenskapliga kunskapen till beslutsfattare och andra världen runt. Och det här blev så småningom det som idag kallas för FNs klimatpanel. Så att Bert Bolin tog initiativ till det. Han var dess första ordförande och han satt som ordförande för IPCC då från 1988 när organisationen grundades fram till 1997. Och IPCC fick ju senare också Nobels fredspris 2007, och det var precis i anslutning till att Bert Bolin gick ur tiden. Och efter det så tog då vårt centrum, som var alldeles nytt vid den tiden, namnet Bolincentret för att hedra honom. Bolincentret för klimatforskning är ett samarbete mellan Stockholms universitet och KTH och SMHI. Och vi är ett flertal institutioner just på Stockholms universitet som är med i Bolincentret. Formellt så att säga så ingår i centrets ledning sex institutioner, och det är då ekologi, miljö och plant sciences, vad det nu heter på svenska, växter. Det är en institution som heter Environmental Science and Analytical Chemistry. Jag tror inte den har ett svenskt namn faktiskt. Och sen är det institutionen för geologiska vetenskaper, det är meteorologiska institutionen, det är institutionen för naturgeografi och institutionen för zoologi. Och två av de här institutionerna, de som står först och sist på listan, de har tillkommit till centret nu i år. Alltså att centret har nyligen växt och blivit större. Vad gör Bolincentret för klimatforskning för någonting då? Ja, man kan säga att det spänner över ett stort, det är ett stort vetenskapsfält. Och vi kan säga att det är en inter- och multidisciplinär forskning som handlar om att ta reda på hur var klimatet förr i tiden,
vi kallar det för klimatrekonstruktion. Det handlar om att förstå processer. Hur fungerar klimatet? Varför varierar det både naturligt och hur vi människor påverkar klimatet? Vilka effekter har klimatförändringar på till exempel ekosystem, på naturresurser och på vårt samhälle? Och hur interagerar vi med klimatets förändringar? Och inte minst då, vad händer i framtiden? Hur kommer klimatet att förändras framöver? Alltihopa det här i ett komplext samspel av teoretisk kunskap och praktisk kunskap och data och observationer kommer in på många sätt här, och det är det som den här databashanteringen handlar om. Bolincentrets forskning är indelad i 6 stycken temaområden eller 6 research areas, forskningsområden som vi kallar dem för dem. Och nej, så är 6 så menar jag 8, för det var 6 fram till början på det här året, men nu är det 8. Och vart och ett av de här i sig är ett stort och mångdisciplinärt fält. Vart och ett med sin ganska stora flora av olika typer av data som hanteras. Och jag kan ju använda den här bilden och prata några minuter om vart och ett av de här fälten då. Så det som vi kallar för Research Area 1, havs, atmosfärdynamik och klimat. Där kan vi säga att det handlar om att förstå verkligen hur fungerar de dynamiska processerna i cirkulationssystemen i atmosfär och i hav. Mycket av arbetet är rent teoretiskt. Men man vill ju då testa sina teorier också då mot observationer, som man behöver både observationer och man behöver inte minst stora modellsimuleringar. Man simulerar alltså hela havs- och atmosfärsdynamiken. Man delar in jorden i ett antal rutor och de här rutorna är tredimensionella så att säga, så det är både neråt i haven och det är uppåt i atmosfären, upp till atmosfärens övre gräns. Och man behöver göra de här simuleringarna i tiden. Och det innebär att det blir en väldans många tidssteg som man måste simulera alla värden i. Och det kan vara, låt oss, beroende på vilken typ av experiment man gör, så kan det handla om att det kan kanske beräkningar som görs var 50 minut eller det kanske varje halvtimme eller någonting sånt. Men tänk er tusentals punkter i rummet och dessutom i 3 dimensioner och många variabler i varje ruta och en massa tidssteg. Det blir gigantiska mängder data. Så vi kan se att här handlar det om stora mängder data. Och den här typen av data som då är klimatmodellsimuleringsdata kan vi kalla det för här, den används sen i alla de andra forskningsområdena här. I forskningsområde 2 som handlar om moln, aerosoler som man ser partiklar, små partiklar i luften och turbulens, småskalig luftrörelse, framförallt nära markytan. Hur det här hänger ihop med klimatet. De behöver information från de här stora modellsimuleringarna. Men man behöver också information från mikrofysiknivå om hur de här små partiklarna, hur de fungerar, hur bildas molnen, hur förändras molnens livslängd när någon betingelse förändras, hur transporteras de i atmosfären, hur påverkar de klimatet? Hur påverkar mängden partiklar i luften molnens egenskaper till exempel? Vi behöver mätningar som kan vara gjorda på enskilda platser. Till exempel så finns en mätplats på Åreskutan i Sverige, bara för att nämna en plats där man mäter luftkemi och luftfysikaliska egenskaper. Och det finns andra mätstationer också som är ett exempel på data som samlas in kontinuerligt och som används av forskare och som behöver tillhandahållas. Forskningsområde 3 som heter hydrosfären, kryosfären och klimatet. Det handlar om vatten i vätskeform, frusen form och i vattenångeform. Också förstås mätningar. Det kan vara vattenföringsmätningar i strömmande vattendrag, floder och så vidare. Det kan vara nederbördsmätningar, det kan vara avdunstningsmätningar och det är också modellering av processer. Så vi har observationer, vi har modeller i alla fallen här. Forskningsområde 4, biogeokemiska cykler. Alltså det handlar till exempel om kolets kretslopp
Och då pratar vi inte bara om kolets kretslopp idag, utan egentligen i hela den geologiska historien. Det kol som idag är vår olja, så att säga, det är ju gamla växtavlagringar från några hundra miljoner år tillbaka som ligger ner i berggrunden som vi plockar upp, gör olja av och sen släpper ut i atmosfären. Det är ju en förändring av den naturliga kolcykeln. Men att förstå till exempel kolets kretslopp, det ingår i forskningsrådet 4. Tinande permafrost släpper ut metan. Man behöver mätningar av vad som händer i permafrostmarken, i sjöar i sådana områden. Det bubblar upp och det blir mätdata som samlas in någonstans och används i modellstudier. Område 5, historisk till tusenårs skala på klimatvariationer. Det är kanske där som jag själv har min bakgrund. Jag började för cirka 20 år sedan med att studera temperaturens variationer i Sverige från 1700-talet fram till nu. Vi har väderobservationer gjorda på Stockholms observatorium sedan 1750-talet. Och det var det som jag ägnade mig åt. Men man kan studera klimatets variationer på den här skalan också ifrån så kallade proxydata, indirekta data, trädens årsringar. Man mäter, man tar prover på botten av sjöar och mäter sjösedimenten, analyserar mikroorganismer eller kemiskt innehåll och så vidare för att se hur har klimatet och hur har miljön förändrats. Och så behöver man klimatmodeller igen då för att testa idéer om hur orsaken till att klimatet har förändrats i tiden. Deep time climate variability, alltså klimatvariationer långt tillbaka. Det är den geologiska tidsperioden här då. Vi säger hundratals miljoner år, kanske ännu längre tillbaka i tiden. Jorden är 4,6 miljarder år. Hur har klimatet förändrats på den här långa tidsskalan? Vad vet vi om det? Varifrån, vad är det för data vi använder? Jag vet till exempel berggrunden i sig. Man analyserar det vi ser i berggrunden idag ger en indikation om bildningsmiljön. Var det en gammal istid för 800 miljoner år sedan så lämnade den spår efter sig som man kan förstå och tolka idag. Var det en syrefattig miljö, var det en syrerik miljö, så ger det också indikation om hur klimatet har varit och vi ser i berggrunden hur det kan ha varit någon gång i tiden. Lite mera, eller betydligt mera aktuella data då, det kan vi säga är i Research Area 7 som handlar om vårt landskap, så som det ser ut idag och de processer som pågår. Och när vi säger landskap här så kanske vi tänker framförallt på, låt oss säga 100 år sedan jämfört med idag, hur har jordbrukslandskapet förändrats, hur har fördelningen av åkerareal kontra skogsareal och olika typer av jordbruksmark, hur har det förändrats? Och har det hängt ihop med klimatet på något sätt? Här används till exempel gamla kartor, men det kan ju också vara kartläggning idag av var olika saker växer. Och då kommer vi in mot det sista forskningsområdet här, område 8, som handlar om biodiversitet och klimat. Hur förändras till exempel artrikedomen av, som ni ser på bilden här, fjärilar, eller hasselns utbredning eller några andra grödor eller naturliga vegetation. Hur förändras det här i tid och rum? Om ni ser här nu då, från forskningsområde 1 till 8, så handlar det alltså om enormt många olika sorters data. Och bara inom varje sånt här fält så är det många olika typer av data. Och det är klart att de här data måste ju tas om hand. Det är forskningsdata. Det vill andra forskare vill kunna använda det senare. Och hur gör vi det här tillgängliga? Det görs på olika sätt. Jag skulle vilja säga att kunskapen och traditionen hos våra forskare om att just bevara och tillgängliggöra data är inte så bra. Och många kanske tycker att men det här är mina data. Jag vill hålla på med mina data. Ingen ska få titta på de här data förrän jag känner mig färdig med dem. Och det här går ju lite stick i stäv med den här moderna synen på open access till data som öppen tillgång som vi strävar efter. Och det kan betyda att det är ett motstånd
från enskilda forskare att faktiskt ta sina data och stoppa in dem i en databas och skriva metadata om dem och göra dem tillgängliga. Det där är en process som tar tid. Okej, då kommer vi i alla fall till Bolincentrets databas. Hur ser den ut? Ja, den finns på webben. Den finns på adressen här, http://bolin.su.se/data. Och sen så ser det ut som det gör på bilden här. Och vi har valt att kategorisera våra data i 4 kategorier. Det är ett val som vi har gjort själva, så vi tyckte att det här var väl lämpligt. Så det är i princip det som är i atmosfären, det som är i haven, det som är på land och det som är i sjöar och floder. Man kunde ha valt en annan indelning om man ville, men det är så som vi har gjort i alla fall. Och man kan förstås söka i den här databasen. Så varför har vi den då? Jag skulle vilja säga att det startade för cirka 10 år sedan när Bolincentret var nytt och inte ens hette Bolincentret. När en liten grupp forskare, kanske egentligen en forskare, hade ett stort behov av att faktiskt lagra, visualisera och tillgängliggöra data. Och det som det handlade om då, det var data från världens havsbottnar. Alltså kartering av världens havsbottnar, hur ser formen på havsbottnarna ut? Man åker med fartygsexpeditioner ut i haven, man sänder ner en radarsignal och samlar in data i datorn på fartyget och sen åker man hem och så sitter man med stora mängder data som man har samlat in i samarbete med ett internationellt forskarlag. Så det finns andra som också är intresserade och delägare i data som behöver få tillgång till det här. Så det startade egentligen ifrån det behovet och sen har det växt till att då inkludera i princip alla sorters data som vi har i Bolincentret. Och idag är vi, om vi räknar på pappret, då så är vi mer än 300 forskare. Och som ni har förstått och som jag har sagt här så är det forskning som handlar om mycket om data. Det är dataintensivt på många olika sätt och vi är både producenter av data och vi är användare av andras data också. Det finns ett både nationellt och internationellt intresse för våra data och sen som myndighet så är ju vi på universitetet skyldiga då att tillhandahålla en infrastruktur för att lagra, hantera och att göra våra forskningsdata tillgängliga. Och det här hjälper oss förstås då på universitetet att utföra våra 3 huvudsakliga arbetsuppgifter. Att forska, utbilda och kommunicera med samhället. Ska vi sätta upp någon slags mål eller vision för just Bolincentrets databas så skulle det kunna vara då att vi ska hantera alla datasätt som produceras i centret. Göra dem visuellt tillgängliga så att man förstår vad datat faktiskt visar för någonting. Och att de ska vara tillgängliga för allmänheten då med open access. Det är en mål och vision. Jag kan säga att det här är ju långt ifrån där vi är idag. Vi har bara en liten del av alla data i vår databas till exempel. Jag tänkte vi skulle titta lite grann på bara hur ser det ut nu då, vad har vi gjort med vår databas? Jag sa att vi har delat in det i 4 kategorier så man kan klicka på en av de här bilderna här uppe så kommer man in i den kategorin och ser vad som finns där. Man kan också skriva ett sökord förstås, vad man nu tycker är intressant. Här står det exemplet metan. Och så ser man några saker man kan klicka på här så kommer man då till ett datasätt eller flera datasätt med som handlar om observationer eller modellering av metan. Man kan söka bland de här data på olika sätt. Man kan skriva då med tangentbordet något ord. Man får upp en lista, man kan klicka på en karta. Man kan klicka på nyckelord. Det finns olika sätt att säga, orientera sig i databasen. Så här kan det se ut. I ett enskilt fall, om man bara plockar ut ett av datasätten så har det metadata. I det här fallet heter datat då Historical Land Cover Data for 1901 in Southeastern Sweden. Och då finns det en kort summering, en text som förklarar för användaren att vad är det här för slags data? Är det här någonting jag har nytta av eller är det någonting som inte är intressant? Man ska snabbt få en information om vad är det här för någonting så det kommer allra högst.
Och sen är det oftast intressant att snabbt kunna ladda hem data så att vi har en knapp då för download data som ligger väldigt synligt. Och en referens till en artikel som beskriver det här datasättet med dess DOI-nummer som är klickbart också. Vem som är ansvarig för datat då, Principal Investigator. Några olika nyckelord som denna Principal Investigator har valt. En karta som talar om var någonstans på jorden det här datasättet kommer ifrån. Kontaktadress och sen lite olika specialmetadata här då, någonting som kallas för GCMD Science Keywords, Global Change Master Directory. Det är ett katalogiseringssystem för säga, geovetenskapliga data som används i andra databaser. Vi har valt att använda det och då plockar vi ut det som vi tycker är mest relevant. Man skulle kunna ha, låt oss säga, tillåta flera olika sådana, men vi har för närvarande bara ett då. Och det här GCMD har också ett katalogiseringssystem för var på jorden vi befinner oss. I det här fallet blir det i Sverige då. Om datasättet är pågående eller om det är avslutat, i det här fallet är det avslutat. Datasättets språk, i det här fallet är engelska. Någon information om projektet som det samlades in, inom vilket data samlades in. En liten beskrivning av filernas innehåll, alltså bara kortfattat här nu då, om vad är själva datasättet för någonting? Hur ska man kunna använda det? Vill man veta mer så kanske det finns då i det där download data någon slags readme, ytterligare information. I det här fallet så är datasättet publicerat av Bolincentret för klimatforskning. Det ligger liksom hos oss. Men vi kan lika gärna ha metadata om data som en forskare som tillhör Bolincentret har publicerat någon annanstans, låt oss säga en amerikansk databas. Ja, då får vi skriva det då, att hallå, det är i den amerikanska databasen eller australiska som datasättet ligger. Så vi talar om var någonstans det är publicerat, versionsnummer och om det finns några begränsningar i hur man får använda det och datum när det publicerades i vår databas. Kort och gott, så ser så att säga vår metadatastruktur ut. Den är ju ganska enkel och kanske inte helt anpassad till andra standarder. Men vi tror på också på att det ska vara enkelt. Jag ska återkomma till det lite senare. Förutom att vi har metadata beskrivningar kopplade till enskilda datasätt i vår databas så har vi också något som vi kallar för tematiska datapresentationer. Alltså det är datasätt där vi har valt av någon anledning att här finns det extra intresse för att presentera, att visualisera data på något sätt. Och det kan vara olika sätt beroende på vad det är för datatyp. Vi har för närvarande 8 sådana här tematiska presentationer. Och den som är längst upp till vänster här, det är den nyaste. Och det är just den här Land Cover Change då, i ett område här i Sörmland. Går man in och klickar där så får man upp i princip en sån här 2 stycken webbkartor där man kan jämföra hur ser det ut idag och hur såg det ut för 115 år sedan. Så det är ett interaktivt sätt att titta på datasättet och jämföra det med idag. Nummer 2 här, Arctic Summer Collaboration Study. Går man in där och klickar på den, nu kan jag inte göra det här för det här är bara en presentationsfil, men klickar man där så kommer man in på en separat liten webbsida som ligger under vår databaswebbsida som handlar om en expedition som gick till Arktis havet i sommaren 2008 där man ville studera bland annat då, framförallt som bildningen av processer bakom molnbildning i Arktis. Och expeditionen gick på isbrytaren Oden. Och det var ett internationellt forskarlag som var med där. Det var många olika forskare som samlade in data av en mängd olika typer. Så går man in här och klickar, då får man upp en lista med vilka olika sorters observationer som gjordes. Och för varje sån sorts observation kan man klicka sig in vidare och få fram mer information, skriven information och en eller flera datafiler att tanka hem. Alla de här enskilda datasätten som ligger under en sån här tematisk presentation borde ju rimligtvis också katalogiseras med sina specifika metadata.
Då ska man ha tid att göra det också. Men det har vi inte. Vi har nämligen ganska små resurser i våra, alltså finansiella resurser och personella resurser. Vi är för få. Så vi hinner inte med allt som vi vill och borde göra. Så går man in och klickar här så kommer man att hitta en massa datasätt som inte finns metadata om. Och då är de i princip inte sökbara. Alltså man måste ju gå in till den där webbsidan för att och leta runt själv och se vad som finns. Och det är ju inte helt optimalt. Men jag kan säga att så ser det ut faktiskt i det mesta av det som ligger här under, eller ganska mycket i alla fall, under de här tematiska presentationerna. Att det är små separata databaser, om man säger så, datasamlingar, information och data. Som inte, alltså det ligger i databasen, men det är inte kopplat med metadatainformation i varje enskilt fall. Skulle vi göra det, skulle vi sätta oss ner och ha tid med det här, då skulle vår databas helt plötsligt växa. Om vi säger att om vi räknar ihop antal datasätt som har metadata idag så är det kanske cirka 80. Men skulle vi katalogisera allting på ett korrekt sätt eller vettigt sätt, då skulle det bli många hundra. Så vår databas är mycket större än vad den utger sig för att vara egentligen. Andra exempel här då, vi kan ta den här, ja, den här Odin Mapping Data förresten, det är faktiskt det som var startpunkten för databasen för 10 år sedan. Men i mitten här, Stockholm Historical Weather Observation, som ni lyssnade på vad jag sa i början, så sa jag att jag själv jobbade med väderobservationer från 1700-talet från Stockholms astronomiska observatorium. Där är det min personliga del som jag som forskare har bidragit med den biten. Det är mina data tycker jag, för det är det som jag har jobbat med. Går man in där så kan man hitta temperatur och lufttrycks, snödata och annat från Stockholm varje dag sedan 1756 och framåt. Vi gör en forskningsstation i Tarfala, en glaciärforskningsstation där det pågår en massa olika mätningar av glaciärerna hur de mår. Och det är också väderobservationer, det är även andra observationer som det var en flygolycka där för några år sedan. Det spreds ut flygbränsle och annat som inte borde spridas där, så det finns ju miljöobservationsdata. Även där har vi en separat sån här presentationssida som är som en egen webbsida. Under fliken här Swedish Glaciers kan man få fotografier och gamla kartor från svenska glaciärer från många håll. Och alltså fotografier tillbaka i tiden till början på 1900-talet så man kan se hur de har förändrats. Sverus C3, ja, det är ytterligare en expedition med isbrytaren Oden. Oden finns faktiskt med 3 gånger här bland våra presentationer. Så ni ser att stora expeditioner genererar mycket data. Och det är en del av vår databas. Om en enskild data inom Bolincentret vill bidra med data till vår databas så är det i princip enkelt. Man går längst ner på databasens webbsida och så klickar man på den här knappen Contribute. Och så får man upp ett litet formulär som man då börjar mata in sin information i. Och sen så då vi som jobbar på databasen, vi ser det där. Och sen kan vi kommunicera med forskaren. Och när vi har kanske bollat mejl fram och tillbaka några gånger så är forskaren och vi nöjda. Och så trycker vi på knappen Publicera och sen ligger det ute. Det där kan ju ta en stund ibland. Okej. Nu tänkte jag komma till en liten diskussion här om olika typer av erfarenheter som vi har dragit under det här arbetet. Själv har jag hållit på med det här som ansvarig för databasen i knappt ett år nu. Jag började i januari 2016. Fast jag var med även när det startade för 10 år sedan, fast i en annan roll. Så jag har följt arbetet, men som ledare är det bara nu ett år då. Men jag kan ju se under det här året, och även från tidigare erfarenhet, att det här med att lägga in data i en databas, det tar tid. Och det finns ett personligt motstånd. Man vill inte ta den där tiden om man inte måste, för man har en massa andra saker man ska göra. Man ska skriva forskningsansökningar, man ska undervisa, man ska rätta tentor och man ska sitta på möten. Det finns miljoner saker man ska göra utom att mata in metadata om sina forskningsdata, för det är inte alltid så roligt. Och dessutom vet man inte hur man gör. Och vissa sådana här metadatasystem och inmatningssidor är ganska komplicerade. Det är långa listor man ska fylla i, man tröttnar. Så här är min erfarenhet att det här,
det behövs personliga kontakter. Man måste alltså ha en person på databasen som kan kommunicera och som förstår vad forskarna har för data och kan hjälpa dem att mata in den här informationen. En del klarar det alldeles utmärkt på egen hand. Andra gör det inte. Och nästa punkt på min lista här är lokal kompetens. Alltså det här är jätteviktigt i min erfarenhet att det funkar inte att tro att man ska ha en nationell databas dit alla forskare i hela landet ska liksom mata in sina data och så ska de bara hamna där, för de kommer inte att göra det. Det behövs att säga lokala funktioner där man har en närhet till de som kan databasen och de som kan alla som kan sina egna data. Så att närhet och lokal kompetens är viktigt. Men jag har förstått att det är en stor spridning i vad det är för typer av data och vilken storlekar av data. Jag menar, en forskare kanske ägnar 3-4 år att studera några få sådana här sedimentprovkärnor man tar upp i botten på en sjö. Man tar hem dem till sitt laboratorium. Man gör analyser i mikroskop, man gör kemiska analyser, man gör fysikaliska analyser. Man kan skriva kanske 5 artiklar om några sådana här sedimentkärnor som man tar hem. Men man kanske har en doktorand som jobbar med, man har en postdoc, flera personer gör olika saker. Mycket jobb, många, många timmars års jobb, men väldigt små datafiler. Resultatet kanske finns i en liten Excel-fil med 10 kolumner och 100 rader eller så. Det är nästan ingenting i datamängd. Mycket i arbetstid däremot. I den andra då extremen har vi då klimatmodellsimuleringsdata där vi talar om många terabyte och vi behöver alltså nationella lagringssystem bara för att hantera data under tiden som simuleringarna pågår. Och sen ska de här forskarna kommunicera med varandra också, förstå varandras data. Det är inte alltid så lätt. Data behöver kunna citeras. Om data är väldigt tydligt kopplat till en publicerad artikel är det kanske inte så komplicerat, men det kan behövas olika versionsnummer av ett dataset. Det kan finnas data som inte är kopplade till en vetenskaplig artikel och själva datasetet i sig kan behöva citeras. Och då kan man ju ha sådana här permanent identifieringssystem då. Så man kan ha ett DOI-nummer kopplat till ett dataset. Vi på Bolincentret har rättighet att utfärda sådana nummer, men vi har inte gjort det ännu. Och det beror på att vi tycker att vi inte är riktigt mogna för det. Vårt metadatasystem borde förbättras lite grann och vi borde ha lite mera koll på läget innan vi gör det. Men det här är en viktig sak. Så metadataprofilen som vi har, den behöver anpassas bättre till någon standard som är etablerad i samhället eller vetenskapsvärlden utanför. Men vilken? Det finns ju inte bara en. Och det är så självklart för man väljer det här. Så att vi väntar lite grann. Men vi får känna på när det är dags. Ska man lagra data under lång tid framöver, många år, särskilt när det är stora mängder, då krävs det också stor lagringskapacitet. Och kan jag säga att det har vi ju inte i vår Bolincentrets lokala databas. Den är liten, om man har sett i gigabyte och terabyte räknat. Det är en liten databas. Samtidigt så är det många av våra forskare då som producerar stora datamängder, men de ligger alltså inte i Bolincentrets databas, utan det kan ju då ligga på Snick, Swestore, i den branschen då. Men det har vi inte i Bolincentrets databas, och vi gör heller inte metadata om de typen av data i Bolincentrets databas. Ja, kort och gott. Det behövs en uppsättning teknisk kompetens och kompetens om data och metadata för att hantera och bygga en vettig databas. Och hur ser framtiden ut här nu då? Jag tror kanske att ni som sitter i det här rummet är flera av er i alla fall medvetna om den förestående utlysningen som VR snart kommer att släppa. Om bidrag till infrastrukturer av nationellt intresse, så tror jag att det heter. Och det är ett flertal forskningsområden som VR då säger att vi forskare kan söka medel för.
Och ett av de här områdena är en infrastruktur för integrering och tillgängliggörande av data för klimatforskning. Så det är klart att vi är ju intresserade från Bolincentret av att vara med på det här. Och det är ganska bråttom, för det är deadline 7 mars nästa år. Och då kommer vi till lite utmaningar här då. Inte bara för oss, utan det här är ju en generell utmaning. En infrastruktur av nationellt intresse. Det ska ju vara någonting som berör Sverige, Sveriges forskare och inte bara forskare, andra också, och forskare utanför Sverige. Hur ska man sätta ihop det här till någonting vettigt och användbart? Jag har sagt några gånger under mitt föredrag att jag betonar att det är viktigt med lokal kompetens. Jag tror inte på någon lösning där man har en jättefin genomtänkt struktur, en jättefin databas där det sitter en grupp någonstans och jobbar i 5 år och gör en produkt där forskarna sen bara ska lägga in sina data. Jag tror inte det funkar. Det har gjorts ett sånt försök som startade för ungefär 10 år sedan förut. Just när VR finansierade en infrastruktur för klimat- och miljödata. SMHI tyckte då för ungefär 10 år sedan att ja, men vi är intresserade av att göra det här. Så att de fick uppdraget och startade någonting som hette och fortfarande heter ECDS, Environment Climate Data Sweden. De hade en stab som jobbade med det här. De tittade på hur ser andra databaser ut runt om i världen, hur ser metadatastandard ut. Det fattades en massa beslut om hur det här skulle se ut och man levererade en färdig produkt. Och så hade de också då personer som skulle försöka åka runt och kommunicera med universiteten och se till att forskarna faktiskt bidrar med, i det här fallet, av metadata framförallt, om sina data. Men det hände inte. De gjorde inte det. Det kom inga data. Så att det är många års arbete egentligen som inte ledde någon vart. Nu är jag lite elak här. Men går man in och tittar på ECDS databas som den ser ut idag. Nu har SMHI släppt ansvaret för de tyckte att det här var inte deras grej att göra. Det är istället en annan datatjänst i Sverige som tog över ansvaret för något år sedan. De heter SND, Svensk Nationell Datatjänst, som egentligen är en datatjänst för samhällsdata, humaniora och medicinska data. De tog över det här. Ansvaret för ECDS och vad de gör idag är lite oklart för mig, men de har det under sitt paraply. Men det har inte hänt någonting nytt sedan SMHI lämnade över det. Och fortfarande är det lika lite data i ECDS som när SMHI släppte det ifrån sig. Då, när det här skedde, när arbetet pågick som mest med ECDS, då var jag själv en av de forskarna ute i landet som förväntades bidra med data. Det kom en person från ECDS i SMHI till mitt kontor och vi satt där framför min dator och tillsammans hjälpte han mig att mata in information. Ni kan tänka att en person åker runt hela Sverige och pratar med tusentals forskare, men det går inte. Alltså, expertisen ska finnas lokalt, det är min poäng. Sen, om det nu görs det lokalt då, om det byggs upp lokala, välfungerande databaser med personal och expertis och kompetens på Stockholms universitet, Uppsala, Göteborg, alla de stora universiteten och de små också. Och även andra intressenter som har hand om data och behov av att lagra och tillgängliggöra data, såsom Polarforskningssekretariatet och andra. Om var och en har en sån här struktur, men om de är väldigt olika, då är det inte bra. Så det behövs i alla fall någonting nationellt gemensamt. Så man behöver liksom koordinera de här verksamheterna och ha ett system som gör att aha, vi har likadan metadatastandard, i alla fall så lika så att det går att skörda emellan och man ska kunna hitta informationen från de olika universitetens egna databaser via något nationellt system. Det tror jag kan fungera, men inte att det ska sitta personer här uppe och liksom suga in informationen, det kommer inte att ske. Ett stort frågetecken hur det här ska gå till nu då. Och det är många runt om i landet nu på olika lärosätten som funderar på hur ska det här gå till. Och det förslaget på hur det här går till, det kommer att lämnas in till VR i någon form, eller kanske flera olika former, då den 7 mars nästa år.
Och där tänkte jag faktiskt att jag skulle avrunda min presentation, och ni får gärna komma med synpunkter och diskussionsinlägg här. Jag är mycket glad för att ta emot förslag på hur vi ska göra. Tack så mycket. Jätteintressant. Jag har flera frågor, men jag tänkte att jag skulle lämna upp det för resten av publiken först. Om det är någon som har någon fråga. Jag funderar på, för det var jätteintressant, komplext och så. Vid sidan av forsknings, det data som ni producerar vid expeditionerna, så finns det ju massa myndigheter, nämligen Polarforskningsinstitutet, Naturvårdsverket, Lantmäteriet, Sjöfartsverket, som ju också har en diskussion om egentligen öppet myndighetsdata, och som jag antar att ni också använder i forskningen då och då. Finns någon dialog däremellan, och resulterar det ibland i datamängder som man funderar på, ska vi ha den eller ska Naturvårdsverket ha den, och hur tänker ni där? Svaret på frågan är väl oss många förstås, men självklart pågår dialoger. Men eftersom vi är så många forskare som gör så många olika saker, så har jag inte en blekaste aning om vad alla dessa olika forskare gör och har för slags dialoger. Det jag kan se på min institution, där jag jobbar på naturgeografi, då, att där är ju många intresserade av Lantmäteriets kartdata. Och tillbaka till tiden så har ju det varit, man har fått betala ganska dyrt för dem, så det är många som är glada nu, för att nu är det här fritt tillgängligt. Och hur de här diskussionerna har, så att säga, förts bakåt i tiden och vad som ledde fram till att det blev fritt tillgängligt, det kan jag inte svara på. Men jag kan ju se att, som ett exempel på att nu är det många forskare som är glada i alla fall. Att nu behöver man inte ha mycket projektpengar för att kunna göra den forskning där man behöver till exempel Lantmäteriets data. Jag vet inte vad jag ska svara faktiskt på din fråga, men visst behöver det tänkas på något sätt gemensamt mellan vad forskare har för behov och andra typer av data som genereras i samhället av andra funktioner. Jag tänker nog att det här också, eftersom det händer så mycket på så många olika ställen, så är det också väldigt svårt att säga att här har vi den nationella funktionen som styr allt det här, för det går inte riktigt. Nej, det är nog inte där ännu. Nej, en framtid kanske, någon gång. Hej, jag har också en fråga. Du noterade ju att att det behövs någon typ av samordning, och ett sätt att göra det på är ju via olika typer av information, metadata till exempel. Och du noterade också att ni har rättigheter just nu att ge DOI:er till era data. Och ett sätt att få hjälp att hålla ordning på alla de här är ju att ha ett DOI som sen DataSite kan organisera och dela ut till olika informationspunkter. Har ni någon plan för när ni tror att ni ska komma till den nivån att ni vågar skicka ut DOI till era data? Finns det någon tidsrymd? För det skulle kunna vara en början till att hjälpa er att få ordning på det här. Vi har ingen nedskrivet datum när vi tänker då ska vi göra det. Men så fort som möjligt, och det kan väl låta som 2017, då är väl ett bra tillfälle att göra det här samtidigt som den här nationella insamlandet av kompetens och skrivandet av ansökningar faktiskt pågår. Så att 2017 tycker jag är ett lämpligt årtal i alla fall. Hoppas ni lyckas. Tack. Ja, kanske hoppar emellan och ställer några frågor. Första som jag inte riktigt fick klart för mig. När man söker i databasen Bolincentrets databas, söker man bara i metadatat då, eller söker du själva datasätten också? Du söker i metadatat då. Ja. Du söker inte i datafilerna. Nej. Nej. Så man kan inte ställa frågor om vad som finns inne i datafilerna till exempel och få ut någon slags delmängd av det, utan det är bara metadatat. Mm. Sen tänkte jag på, det är ju spännande det här med de här klimatmodellerna. Men jag kan tänka mig, finns det andra utmaningar när det gäller det datat än bara själva storleken på datat? Hur man kan överhuvudtaget tillgängliggöra det så att det blir
begriper. Oj, ja, mycket av den här klimatmodellerings-simuleringsdatat är ju inte egentligen begripligt och användbart av vem som helst, utan det är ju bara användbart för de som redan är inne i gamet. Och de har ju liksom kanske redan sitt system för att kommunicera med varandra och under projektets gång göra det. Delmängder av allt det här som produceras görs tillgängligt i olika databaser. Nu tänker jag internationellt här till exempel, men i samband med att FNs klimatpanel skriver sina rapporter vart 50 år så gör alla världens klimatmodellsimulerare en massa simuleringar av hur det framtida klimatet kan tänkas komma att bli. Alla de här data, de sparas ju i en databas. Hur den organiseras, det har jag ingen aning om. Men det är ju liksom ett exempel på en databas som används av våra forskare i Polincentret. De kan ju gå dit och hämta data för att använda i sina analyser. Men då vet de hur man ska göra. Men behöver man till exempel speciell software för att kunna ta del av datat? Ja, man behöver ju någon form av programvara som kan hantera data till den formen. Det finns ett filformat som NetCDF till exempel. Då ska man ju kunna, man måste veta vad man gör med en sån fil. Annars sitter man bara där och tittar. Och det är ju ofta bara långa listor med datafiler. Så att man behöver ju och det är stora datafiler, så man behöver ju kunskap om programmering, man behöver kunskap om just den här typen av data, hur de är genererade och så vidare. Så det är ganska specifikt, det är en liten grupp användare. Men finns det liksom beskrivningar i metadata av variabler, parametrar? Ja, i de databaserna så måste du göra det, för annars kan ju inte forskarna använda det, så de har ju det. Vi har inte någonting av det i Bolincentrets databas, det finns inte där, vi har inte det. Det SMHI gör till exempel, det är ju att de använder den här typen av data för att sedan driva regionala klimatmodeller över Sverige eller Nordeuropa, och så genereras det då klimatscenarier för, låt oss säga, Sverige, förändringen av antalet dagar med extremt låga temperaturer eller hög nederbörd eller någonting sånt. Det kan ju de välja att plocka ut som småfiler som faktiskt du och jag eller vem som helst kan använda. Så man kan ju välja ut sånt som man tror att det här behöver inte bara så att säga avancerade forskare, utan man vill göra med en lokal studie av någon sort. Så att i vissa fall finns ju klimatmodellsimuleringsdata som enkla Excel-filer, och då är det verkligen utvalt och kanske bara ett värde per år under en 30-årsperiod eller 100-årsperiod. Inte hela jorden och alla nivåer i haven och atmosfären. Ska man gå in på SMHIs sida och titta på det där, då får man nog leta sig igenom tills man har hittat det man vill ha. Jag vet inte om de har en väldigt tydlig metadata-struktur på det där, men det ser snyggt och prydligt ut om man klickar på webbsidan, det gör det. Om det fanns några fler frågor annars. Ja, tack. Som jag förstår så är ju det här en lokal databas för folk på Bolincentret, forskare där. Och så funderar ni på att söka pengar för VR att utveckla den här databasen då. Vad är tankarna med den framåt? För då skulle det väl vara bredare, mer samarbete med andra universitet och så vidare. Vad kan den här tillföra till Sverige då? Ja, det VR vill att vi forskare runt om i Sverige gör nu, det är att vi slår ihop oss. Vi måste prata med andra universitet, andra lärosäten och hitta en infrastruktur som är av nationellt intresse. Så vi kan inte gå in och söka pengar för att Bolincentrets databas ska få mer, utan vi måste göra det tillsammans med andra och hitta ett sätt så att de kan kommunicera med varandra. Det är vad de vill att vi gör. Och vi måste göra det på ett bra sätt. Ni har tankar kring hur? Vi har tankar, men det går fort. Men det är snart 7 mars och vi är inte där ännu. Ja. Finns det någon mer fråga? Jag har möjligtvis en fråga till er själv. Om det. Jag skulle undra om du har något exempel på där datat, publiceringen av data i sig har varit så att säga revolutionerande eller så att säga
förändrat var forskningen ligger. Jag har ju ett favoritexempel som, och jag begär inte att ni ska ha i samma storleksordning, men jag tänker på det som hände kring 85, tror jag. Du känner säkert till det här exemplet, när Farman hade sin expedition till Antarktis, och det var ju när frågan om ozonhålet var som störst. Och tidigare, så som jag förstår, så hade man haft i huvudsak satellitmätningar, och då hade man satt mätintervallet på ett sådant sätt så att allt som liksom låg utanför det där intervallet sorterades bort som felaktigt. Och den här expeditionen då visade, för de gjorde landbaserade mätningar, tror jag, att faktiskt så var det, så stämde de här tidigare mätningarna som hade sorterats bort som felaktiga. Och det var då det som sen ledde fram till Montrealprotokollet och att man fasade ut freonerna. Det fanns ju en teori bakom det här redan från 70-talet när Molina och Rowland publicerade en banbrytande artikel om hur själva mekanismen för den här nedbrytningen gick till. Men har du något litet exempel på hur data och mätningar har förändrat, så att säga, forskningen och teorierna? Alltså, jag skulle inte vilja ge något litet exempel eller något enda enskilt exempel. Jag skulle snarare säga att all den här forskningen är ju faktiskt beroende av att det finns tillgängliga observationsdata. Så de observationer som har gjorts i någon form, om de inte är tillgängliga, då kan ju ingen annan bedriva forskning där man skulle ha behövt dem. Så att jag vill inte ge ett enskilt exempel. Jag säger att de här data är viktigt. Men okej, inte ett banbrytande forskningsresultat kanske, men i början av det här året så var det en forskargrupp som inblandade forskare på Stockholms universitet, faktiskt till och med på institutionen för historia, som också inblandat i klimatforskning, som ville ha information om hur klimatet varierat i temperatur och nederbördshänseende på jorden de senaste 1000 åren. Då behöver man data just från alla de olika sorters forskarna som samlar in väldigt olika typer av data på många olika ställen och har publicerat det någonstans i artiklar under årens lopp. Att samla in data, om man ska gå till varje enskild forskare och samla in det här, det tar ju en enorm tid. Men finns det i en databas färdigt att tanka hem, då går det ju mycket fortare. I det här fallet så fick de göra en kombination. Vissa saker fanns publicerat och bara tanka hem. I andra fall får man gå och fråga. Resultatet blev i alla fall en artikel i tidskriften Nature, och som jämförde då observationer med simuleringar. Så att jag vill bara säga att alltså, tillgänglighet till observationsdata och simuleringsdata är en förutsättning för att kunna gå vidare med ny forskning. Om man är beroende av vad de andra gör, får man inte tag på deras data, så blir det svårt att komma vidare. Det kanske kan vara så också att det inte alltid man kan förutsäga vilken betydelse data ska få i längden, så att säga. Det gör ju det här med bevarandet också så mycket viktigare. Ja, om det inte finns någon mer fråga då, så får vi tacka så hemskt mycket för jätteintressant föreläsning, och som en litet tecken på vår tacksamhet har vi en liten påse här som du kanske inte ska stoppa data i, men en dator kanske. Dator i möjlighet. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket.